Hallå, välkomna till dagens Game On-kalender. Idag ska vi under ström då hålla fram en väkt. Sån. Den är på 4 kilo. Ska vi se vem som håller längst och taparen får litet straff. Jep. Då kör vi. Så on. En, två, tre, fyra, fem, sex. Okej. Är vi klar? Ja. Ett, två, tre. Nu kommer den. Det gör han. Nu pumpar gott i armen. Det pumpar överallt. Pumpar överallt. Okej. Du får den. Nej. Okej. Min arm, den sitter fast. Hur man ska dra den av då? Okej, okay, då drar man av en liten... Vax. Okej, okay, klar? Ja. Sent eller fort? Kör bara hårt. Snabbt. Ah! Okej, okay, den var okej. Okay. Nu kör vi.